Måndag den 27 juli. Dushanbe, vovishtomde juli. Lyssna på texten många gånger. Vagonise texta tsugashta. Läs texten många gånger. Be tsugashtuai. Läs in texten och skicka till din lärare. Xpelraksapke au xpelmalamta wolegi. Malmö centralstation ligger i Malmö. De Malmö stadgård mauqiyatlari xpela Malmöke. Yapa Malmöke. Det finns tåg, altasta, rail. Det finns gula bussar. Au sta zerbasuna. Det finns gröna bussar. Austa shin basuna. Gula bussar kör utanför Malmö. Zerbasuna busi de Malmöna. De Malmöna de bandi busi. Gröna bussar kör genom Malmö. Aushin basuna xpela Malmö på Mainski gezi. Malmöna de bandi utanför av Malmö på Mainski. Man kan köpa en biljett i en biljettautomat på centralen och i appen. Och så kan vi se att kharidari och jag biljett på maskin på central och på appen. موبایل که هم تو کوایسی چه خریداری و کی یا بیلیت. بیا هم ترجمه کنم. من کن شپا این بیلیت ای این بیلیت اوتومات پو سنترالن اوک ای اپن. وی تو کوایسی چه خریداری و کی یا بیلیت ده بیلیت ماشین که پا ملمو سنترال که یا سنترال که او مرکز که مثلا سنترال مرکز ده او پا اپ که یعنی موبایل که هم تو که کوایسی چی خریداری و که